Lektion 1. Schemalägg ett möte. Hallå, Anna. Har du ett ögonblick? Jag måste ordna ett möte. Säker. John. Jag är tillgänglig. Vad handlar mötet om? Det handlar om den kommande projektets deadline. Jag tycker att det är viktigt för teamet att diskutera våra framsteg och eventuella utmaningar vi står inför. Låter nödvändigt. John. När vill du schemalägga mötet? Vad sägs om imorgon eftermiddag? Runt 14:00. Imorgon klockan 14 funkar det för mig. John. Ska vi boka ett konferensrum? Ja, låt oss boka ett konferensrum som rymmer hela teamet. Jag tar hand om det. Jättebra. Ska vi skicka ut en mötesinbjudan till alla? Ja, det skulle vara till hjälp. Jag kommer att utarbeta mötesinbjudan och inkludera dagordningen och allt relevant material. Perfekt. John. Det är viktigt att ge teamet nödvändig information i förväg så att de kan komma förberedda. Absolut. Anna. Tydlig kommunikation och förberedelser är nyckeln till ett produktivt möte. Jag håller med, John. Det säkerställer att alla är på samma sida och kan bidra effektivt. När jag har skickat ut mötesinbjudan ber jag alla att bekräfta sin närvaro. Det är viktigt att veta vem som kommer att vara där. Det är en bra idé, John. Det hjälper oss att planera därefter och göra eventuella justeringar om det behövs. Exakt. Anna. Vi vill göra det mesta av vår tid tillsammans och se till att alla synpunkter hörs. Finns det något annat vi behöver tänka på inför mötet, John? Jag tycker att vi bör avsätta tid för öppen diskussion och ta itu med alla frågor eller problem som teamet kan ha. Håller med, John. Att skapa en öppen och inkluderande miljö uppmuntrar samarbete och främjar en känsla av lagarbete. Kul att du tycker så, Anna. Det är viktigt för alla att känna sig värderade och bekväma att dela sina tankar. Absolut, John. Genom att främja öppen kommunikation kan vi arbeta tillsammans mer effektivt och övervinna eventuella hinder. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Vår framgång som team beror på vår förmåga att samarbeta och hitta lösningar tillsammans. Bra sagt, John. Jag uppskattar ditt proaktiva tillvägagångssätt när du arrangerar detta möte och ser till att vi håller oss på rätt spår. Tack, Anna. Jag anser att effektiv kommunikation och regelbundna incheckningar är avgörande för projektets framgång. Jag håller helt med, John. Låt oss göra detta möte produktivt och närma oss att uppnå våra projektmål. Definitivt. Anna. Med allas aktiva deltagande och engagemang är jag övertygad om att vi kan åstadkomma fantastiska saker. Jag delar ditt förtroende, John. Jag ser fram emot mötet och att arbeta tillsammans mot våra gemensamma mål. Tack, Anna. Ditt stöd och engagemang för teamet uppskattas mycket. Låt oss göra detta möte till en framgång. Du är välkommen, John. Jag är också engagerad i vårt lags framgång. Välkommen till ett produktivt och givande möte. Skål för det, Anna. Låt oss gå vidare och göra nödvändiga arrangemang.
Jag skickar ut mötesinbjudan inom kort. Låter bra, John. Jag kommer att vara redo att bidra och samarbeta under mötet. Tack för att du tog ledningen på detta. Det är ett nöje, Anna. Vi är i detta tillsammans, och jag är tacksam för ditt stöd. Vi ses på mötet. Lektion 2. Välja rätt spade. Anna, jag funderar på att köpa en spade, men jag är inte säker på vilken som skulle vara bäst för nybörjare som jag. Några rekommendationer? Det är en bra fråga, John. Jag föreslår att du börjar med en liten trädgårdsspade med en spetsig spets. Varför rekommenderar du en liten trädgårdsspade, Anna? En liten trädgårdsspade är lätt att hantera, vilket gör den idealisk för nybörjare. Den spetsiga spetsen möjliggör exakt grävning. Jag förstår. Så det skulle vara lättare för mig att kontrollera och använda effektivt, eller hur? Exakt. John. En mindre spade ger dig mer kontroll och precision, särskilt när du arbetar i trånga utrymmen eller runt växter. Det är vettigt. Jag vill inte oavsiktligt skada några växter när jag gräver. Absolut, John. En liten trädgårdsspade hjälper dig att undvika onödiga skador och se till att dina trädgårdsprojekt blir framgångsrika. Finns det några andra typer av spadar som jag bör överväga? Ja, det finns olika typer av spadar för specifika ändamål. Jag förstår. Så det beror på de specifika uppgifter jag ska göra i min trädgård. Ja, exakt. Det är viktigt att överväga vilken typ av trädgårdsarbete du ska göra och välja en spade som matchar dessa krav. Det är vettigt, Anna. Jag kommer främst att arbeta med att plantera blommor och grönsaker, så en liten trädgårdsspade borde räcka för nu. Låter som ett bra val, John. När du får mer erfarenhet och tar på dig olika projekt kan du alltid investera i ytterligare verktyg. Det är sant. Jag vill börja enkelt och gradvis utöka mina trädgårdsredskap när jag blir bekvämare. Det är en klok inställning, John. Det är alltid bäst att börja med det väsentliga och bygga din samling utifrån dina behov och intressen. Jag uppskattar din vägledning, Anna. Det är bra att ha någon med erfarenhet att ge råd. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Trädgårdsskötsel kan vara en givande och trevlig hobby, och jag är glad att du kommer igång. Tack, Anna. Jag ser fram emot att få smutsiga händerna och skapa en vacker trädgård. Jag är säker på att du kommer att göra det bra, John. Kom ihåg att ta dig tid. Njut av processen och tveka inte att be om hjälp om du behöver det. Det ska jag tänka på, Anna. Tålamod och lärande av andra är nyckeln till framgång i alla nya ansträngningar. Absolut, John. Trädgårdsskötsel är en kontinuerlig inlärningsprocess, och det finns alltid något nytt att upptäcka. Jag är glad att ge mig ut på denna trädgårdsresa, Anna. Tack igen för ditt värdefulla råd. Du är välkommen, John. Jag är här för att stödja dig på vägen. Lyckligt trädgårdsarbete, och må din trädgård blomstra. Tack, Anna. Jag uppskattar ditt stöd och lyckönskningar.
Här är en blomstrande trädgård och många gröna tummar. Lektion 3. Heta ämnen och personliga tankar. Ja, det har varit det heta ämnet nyligen. Vad är dina tankar om det? Väl, det finns olika perspektiv på saken, John. Det är viktigt att närma sig det med ett öppet sinne och överväga olika synpunkter. Jag håller med, Anna. Det är viktigt att ha respektfulla och meningsfulla diskussioner för att få en djupare förståelse av ämnet. Absolut, John. Genom att engagera oss i konstruktiv dialog kan vi bredda våra horisonter och lära av varandra. Så, vad tycker du personligen om frågan, Anna? Personligen tycker jag att det är tankeväckande och komplext. Det finns giltiga argument på båda sidor, och det är viktigt att väga för- och nackdelar. Jag förstår. Det är definitivt en mångfacetterad fråga som kräver noggrann övervägning. Ja, John. Det är viktigt att samla tillförlitlig information och kritiskt analysera den innan man bildar en välinformerad åsikt. Instämmer helt och hållet, Anna. Det är viktigt att basera våra tankar på fakta snarare än att enbart förlita sig på känslor eller hörsägen. Det är helt rätt, John. Fakta och bevis bör vägleda vår förståelse och forma vårt perspektiv. Har du haft möjlighet att diskutera detta ämne med andra, Anna? Ja, jag har haft några samtal med vänner och kollegor. Det är fascinerande att höra olika synpunkter och delta i respektfulla debatter. Det låter upplysande, Anna. Det är värdefullt att ha olika samtal för att bredda våra perspektiv. Jag kunde inte hålla med mer, John. Det gör att vi kan utmana våra egna övertygelser och överväga alternativa synpunkter. Finns det några specifika resurser eller artiklar du rekommenderar för att lära dig mer om detta ämne, Anna? Det finns flera välrenommerade källor som ger djupgående analys och balanserade synpunkter. Jag kan dela några länkar med dig. Det skulle vara jättebra, Anna. Jag är angelägen om att samla in mer information och utbilda mig vidare. Jag skickar länkarna senare, John. Det är viktigt att lita på trovärdiga källor för att säkerställa korrekt och tillförlitlig information. Tack, Anna. Jag uppskattar din hjälp med att vägleda mig mot pålitliga resurser. Du är välkommen, John. Det är alltid fördelaktigt att söka kunskap och hålla sig informerad om aktuella händelser och trendiga ämnen. Verkligen, Anna. Genom att vara välinformerad kan vi aktivt delta i meningsfulla diskussioner och bidra till positiv förändring. Absolut, John. Våra tankar och handlingar kan göra skillnad, och det börjar med att ha en solid förståelse för de aktuella frågorna. Jag är tacksam för vårt samtal, Anna. Det har inspirerat mig att fördjupa mig i detta ämne och delta i mer upplysande diskussioner. Jag är glad att höra det, John. Kom ihåg att närma sig diskussioner med ett öppet sinne och respektera olika åsikter. Det ska jag tänka på, Anna. Det är viktigt att skapa en miljö där allas röst hörs och respekteras. Bra sagt, John. Låt oss fortsätta att lära och växa tillsammans, omfamna kraften i kunskap och respektfull dialog.
Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Tack för att du delar dina tankar och insikter. Det har varit en verkligt berikande konversation. Tack också John. Jag uppskattar din öppenhet och vilja att delta i meningsfulla samtal. Här är det kontinuerliga lärandet. Skål för det, Anna. Låt oss vara nyfikna och omfamna möjligheten att bredda våra perspektiv. Lektion 4. Planera din resplan. Glöm inte att planera din resplan. Det finns massor av sevärdheter och museer att utforska. Det är en bra påminnelse, John. Jag ser alltid till att planera framåt för att få ut det mesta av mina resor. Hur brukar du planera din resplan, Anna? Jag börjar med att undersöka de populära landmärkena och museerna i området. Sedan prioriterar jag utifrån mina intressen och den tid som finns tillgänglig. Det låter som ett systematiskt tillvägagångssätt, Anna. Det hjälper till att du inte missar de platser som du måste besöka. Absolut, John. Att planera framåt gör att jag kan skapa en välbalanserad resväg och få ut det mesta av min tid på en ny destination. Finns det några speciella sevärdheter eller museer som du rekommenderar att besöka? Det beror på platsen, John. Men några universellt kända inkluderar Eiffeltornet, Louvren och Colosseum. Det är verkligen ikoniska landmärken, Anna. Jag kommer att vara säker på att inkludera dem i min resplan. Bra val, John. Glöm inte att avsätta tillräckligt med tid för varje attraktion, särskilt om du planerar att utforska dem noggrant. Det är en bra poäng, Anna. Att rusa genom landmärkena tillåter mig inte att fullt ut uppskatta deras betydelse. Exakt, John. Ta dig tid, fördjupa dig i historien och kulturen och skapa varaktiga minnen. Förutom kända landmärken och museer, finns det några platser utanför den slagna vägen du rekommenderar att utforska? Absolut, John. Jag gillar alltid att inkludera några dolda pärlor i min resplan. Lokala marknader, parker och stadsdelar kan erbjuda unika upplevelser. Det låter spännande, Anna. Det är alltid fascinerande att upptäcka de mindre kända aspekterna av en stad eller stad. Verkligen, John. Genom att utforska lokala platser kan du få en glimt av den autentiska kulturen och interagera med lokalbefolkningen. Hur ser du till att din resplan är välbalanserad och inte förpackad, Anna? Jag försöker hitta en balans mellan attraktioner som måste ses och fritid, John. Det är viktigt att tillåta viss flexibilitet för oväntade upptäckter och avkoppling. Det är vettigt, Anna. Det är bra att ha en blandning av planerade aktiviteter och spontana stunder under resan. Absolut, John. En välbalanserad resväg säkerställer att du får en minnesvärd och trevlig upplevelse utan att känna dig överväldigad. Har du några tips för att organisera resplanen effektivt, Anna? Ett tips är att gruppera attraktioner baserat på deras platser. Detta minimerar restiden och låter dig utforska närliggande platser effektivt. Det är ett praktiskt tillvägagångssätt, Anna. Det hjälper till att optimera tiden som spenderas på transport.
Ett annat tips är att överväga öppettider och eventuella speciella evenemang eller utställningar som händer under ditt besök. Detta hjälper till att undvika besvikelser eller missade möjligheter. Det är en bra poäng, Anna. Att vara medveten om alla tidsspecifika händelser säkerställer att jag kan få ut det mesta av mitt besök. Slutligen, glöm inte att lämna lite utrymme för avkoppling och stillestånd, John. Det är viktigt att njuta av resan utan att känna sig rusad. Jag tänker på det, Anna. Att balansera utforskning och avkoppling kommer att göra min resa roligare. Det är jag säker på att det kommer, John. Kom ihåg att vara flexibel och omfamna de oväntade stunder som ofta skapar de bästa minnena. Tack för att du delar med dig av dina insikter och tips, Anna. Jag känner mig mer beredd nu att planera min resplan effektivt. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Njut av din resa och ha en underbar tid att utforska landmärken och museer. Jag uppskattar ditt stöd och lyckönskningar, Anna. Jag är sugen på äventyret som väntar mig. Säkra resor, John. Må din resplan fyllas med otroliga upplevelser och oförglömliga stunder. Tack, Anna. Jag ska se till att få ut det mesta av det. Tills nästa gång. Lektion 5. Planera en kort resa. Ja, jag har velat ta en kort resa någonstans. Några förslag. Låter spännande, John. Det finns många alternativ beroende på dina preferenser. Letar du efter en stadsresa eller en naturreservat? Jag är öppen för båda, Anna. Jag vill utforska en ny plats och få en uppfriskande upplevelse. Vad sägs om att besöka en närliggande stad med rik historia och kulturella attraktioner, som Prag eller Barcelona? Prag och Barcelona låter båda spännande, Anna. Jag ska titta på dem och se vilken som resonerar med mig. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Att undersöka höjdpunkterna på varje destination hjälper dig att fatta ett välgrundat beslut. Förutom Prag och Barcelona, finns det några andra städer du rekommenderar för en kort resa? Om du gillar arkitektur och pulserande nattliv är Amsterdam och Berlin värda att överväga. Amsterdam och Berlin låter som livliga städer att utforska, Anna. Jag lägger till dem i min lista över möjligheter. Ett annat alternativ kan vara en naturreträtt, John. Nationalparker eller kuststäder erbjuder lugn och hisnande landskap. Det låter också lockande, Anna. Har du några specifika naturretreater i åtanke? Vad sägs om att besöka de skotska högländerna eller kuststäderna Cinque Terre i Italien? De skotska högländerna och Cinque Terre låter båda som pittoreska destinationer, Anna. Jag ska undersöka dem vidare. Bra val, John. Kom ihåg att ta hänsyn till faktorer som restid, budget och tillgängliga aktiviteter när du fattar ditt beslut. Det är viktiga saker att tänka på, Anna. Jag kommer att se till att ta hänsyn till dem när jag planerar min resa. Tänk dessutom på vädret och den bästa tiden att besöka din valda destination, John. Det kan i hög grad påverka din upplevelse. Det är en bra poäng, Anna. Jag ska kolla vädermönstren och välja den optimala tiden att besöka.
Glöm inte att packa väsentligheter som bekväma skor, en reseguide och en kamera för att fånga dina minnen. John. Jag ska skriva en kommentar till det, Anna. Det är viktigt att vara väl förberedd för en smidig och trevlig resa. Slutligen, håll ett öppet sinne och omfamna äventyret. John. Korta resor är ett bra sätt att upptäcka nya platser och skapa varaktiga minnen. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Jag är glad att ge mig ut på denna korta resa och fördjupa mig i en ny miljö. Jag är glad för din skull, John. Njut av din resa och få ut det mesta av din tid borta. Säkra resor. Tack, Anna. Dina förslag och stöd betyder mycket. Jag kommer säkert att ha en minnesvärd resa. Tills vi pratar igen. Lektion 6. Matlagning tillsammans. Över och vi kan laga mat tillsammans. Perfekt. Jag ska se till att ha alla ingredienser redo. Låter som en rolig plan, John. Vilken maträtt har du i åtanke för vår matlagningssession? Vad sägs om att prova på att göra hemlagad pizza? Vi kan välja våra favoritpålägg och njuta av processen. Hemlagad pizza låter utsökt. John. Jag är glad att skapa våra egna skräddarsydda smaker. Jättebra. Låt oss börja med att förbereda degen. Vi behöver mjöl, jäst, vatten, salt och lite olivolja. Jag hjälper dig med degen, John. Det är viktigt att följa receptet noggrant för att uppnå rätt konsistens. Absolut. Anna. Vi knådar degen tills den är slät och elastisk och låter den sedan jäsa ett tag. Medan degen vilar kan vi förbereda pizzasås. Vi behöver tomater, vitlök, basilika och lite olivolja. Låter bra, Anna. Låt oss hacka tomaterna, hacka vitlök och blanda dem med de andra ingredienserna för att göra en smakrik sås. När såsen är klar kan vi gå vidare till pålägg. Vilka är dina favoritpizzapålägg, John? Jag älskar en klassisk kombination av mozzarellaost, pepperoni, lök och paprika. Vad sägs om dig, Anna? Jag tycker om en grönsaksladdad pizza med svamp, oliver, spenat och fetaost. Det är ett hälsosamt och välsmakande alternativ. Bra val, Anna. Vi kan förbereda en mängd olika pålägg för att tillgodose våra preferenser. Efter att degen har jäst kan vi dela upp den i mindre portioner och forma dem till pizzabaser. Det stämmer, Anna. Vi rullar ut degen, lägger till såsen och pålägg och bakar dem sedan i en varm ugn. Det är viktigt att förvärma ugnen till en hög temperatur för att säkerställa en krispig skorpa, John. Absolut, Anna. Vi vill att våra hemlagade pizzor ska ha den perfekta balansen mellan tugghet och krispighet. Medan pizzorna bakar kan vi förbereda en färsk sallad eller lite vitlöksbröd som tillbehör. Låter som en bra idé, Anna. En uppfriskande sallad eller vitlöksbröd kompletterar pizzorna fint. När pizzorna är gyllene och osten har smält kan vi ta dem ur ugnen och låta dem svalna lite. Tålamod är nyckeln, Anna. Det är svårt att motstå den frestande doften, men vi vill inte bränna våra tungor.
Slutligen kan vi skära pizzorna, servera den på tallrikar och njuta av vår hemlagade fest. Jag kan inte vänta med att gräva in, Anna. Att laga mat tillsammans och dela en måltid är alltid en speciell upplevelse. Verkligen. John, det är ett underbart sätt att knyta ihop och skapa minnen. Låt oss njuta av varje bit. Tack för att du är min matlagningspartner, Anna. Jag uppskattar din entusiasm och skicklighet i köket. Nöjet är mitt, John. Att laga mat tillsammans är alltid en glädje. Skål på vår hemlagade pizza. Skål! Här är god mat, gott sällskap och glädjen av kulinariska äventyr. Lektion 7. Frestande vegetariskt alternativ. Det låter frestande. Är det ett vegetariskt alternativ? Ja, det är det. Jag har förberett en utsökt grönsaksrör för oss idag. Skönt att höra det, Anna. Jag försöker införliva mer växtbaserade måltider i min kost. Det är ett bra tillvägagångssätt, John. Vegetariska rätter kan vara både näringsrika och fulla av smak. Vilka grönsaker använder du till stekningen, Anna? Jag använder en färgglad blandning av paprika, broccoli, morötter och snäppärtor. Det är en levande kombination. Låter underbart, Anna. Jag älskar de olika texturer och smaker som olika grönsaker ger. Absolut, John. Det är viktigt att ha en bra blandning av grönsaker för en väl rundad maträtt. Använder du några såser eller kryddor för att förbättra smaken? Ja, jag lade till en sojabaserad sås med en antydan till vitlök och ingefära. Det ger steken en smaklig och aromatisk smak. Låter jättegott, Anna. Jag tycker om umami-smakerna som sojasås ger till rätter. Det är verkligen ett fint djup av smak. Jag strödde också några sesamfrön ovanpå för en krispig konsistens. Sesamfrön är ett bra tillskott, Anna. De lägger inte bara till konsistens utan också en nötaktig smak. Absolut, John. Det är de små detaljerna som kan höja en maträtt och göra den roligare. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Presentation och uppmärksamhet på detaljer kan göra en måltid ännu mer lockande. För servningsförslag kan vi njuta av steken med ångat ris eller nudlar på sidan. Ris eller nudlar låter båda som bra ackompanjemang, Anna. De kommer att komplettera smakerna av steken. Och om du gillar lite värme kan vi lägga till ett strö chiliflingor eller en klick srirachasås. Jag njuter av lite kryddighet, Anna. En touch av chili eller sriracha kommer definitivt att ge maträtten en kick. Underbart! Jag är glad att den vegetariska steken tilltalar dig, John. Det är ett näringsrikt och tillfredsställande alternativ. Tack för att du överväger mina kostpreferenser, Anna. Jag uppskattar din omtänksamhet. Du är välkommen, John. Det är viktigt att tillgodose allas preferenser och skapa trevliga måltider tillsammans. Verkligen. Anna. Att laga mat och dela måltider är ett underbart sätt att ansluta och uppskatta olika smaker.
Absolut, John. Mat har ett sätt att föra människor samman. Låt oss njuta av denna vegetariska stekpanna. Jag ser fram emot det, Anna. Låt oss gräva in och njuta av smakerna av denna läckra maträtt. God aptit, John. Må denna måltid vara en härlig fest för våra smaklökar. Tack, Anna. Skål för god mat och glädjen att utforska vegetariska alternativ. Lektion 8. Köpa biljetter. Behöver vi köpa biljetter i förväg till konserten? Inte alls, John. Vi kan bara gå till biljettboden eller använda en maskin på arenan. Det är bekvämt. Det sparar oss besväret med att köpa biljetter i förväg. Ja, det är en enkel process att få biljetter på plats. Finns det en biljettkiosk nära ingången till konsertlokalen? Ja, vanligtvis finns det en biljettkiosk precis vid ingången för enkel åtkomst. Det är bekvämt. Vi behöver inte gå långt för att få våra biljetter. Alternativt, vissa platser har självbetjäningsautomater för biljettköp. Hur fungerar självbetjäningsmaskinerna? Du väljer helt enkelt önskat antal biljetter, gör betalningen och maskinen delar ut biljetterna. Det låter enkelt och användarvänligt. Det är det, John. Maskinerna är utformade för att vara enkla att använda för en smidig biljettköpupplevelse. Finns det några fördelar med att använda biljettkiosken istället för maskinen? En fördel är att du kan interagera med en anställd vid biljettboxen om du har några frågor eller behöver hjälp. Det är till hjälp, särskilt om vi har några specifika förfrågningar eller behöver vägledning. Dessutom kan biljettboxen acceptera olika betalningsmetoder, inklusive kontanter. Det är bra att veta. Det ger flexibilitet för betalningsalternativ. Självbetjäningsautomaterna accepterar dock ofta olika betalningsmetoder, inklusive kreditkort. Det är bekvämt för dem som föredrar att använda kort för transaktioner. Ja, det tillgodoser olika preferenser och gör processen bekvämare för alla. Övergripande. Det verkar som att köpa biljetter till konserten kommer att vara en enkel process. Absolut, John. Oavsett om vi väljer biljettkiosken eller självbetjäningsautomaterna, det borde inte vara ett krångel. Låt oss se till att komma till arenan med tillräckligt med tid för att köpa våra biljetter och hitta våra platser. Håller med, John. Att planera framåt kommer att säkerställa en smidig och trevlig konsertupplevelse. Här är att köpa biljetter utan ansträngning och njuta av en fantastisk konsert. Skål för det! Må vi få en sömlös biljettköpsupplevelse och en oförglömlig tid på konserten. Skål! Låt oss omfamna spänningen i levande musik och vårda minnena från konserten. Lektion 9. Förbättrad komfort på arbetsplatsen. Ja, det möjliggör större komfort för anställda. Vilken aspekt hänvisar du till? Jag pratar om de flexibla sittplatserna på kontoret.
Det ger medarbetarna friheten att välja var de arbetar. Det är intressant, Anna. Så, de är inte begränsade till ett specifikt skrivbord eller skåp. Exakt. John. Kontoret har olika sittplatser som stående skrivbord, mysiga krokar och samarbetsutrymmen. Det låter som en uppfriskande förändring. Det gör det möjligt för anställda att hitta en arbetsyta som passar deras behov och preferenser. Absolut, John. Vissa människor föredrar att stå medan de arbetar, medan andra kan njuta av ett mer avslappnat sittarrangemang. Jag kan se hur det skulle bidra till ökad komfort och produktivitet. Det är viktigt att ha valmöjligheter på arbetsplatsen. Det ökar definitivt produktiviteten, John. När anställda kan välja var de arbetar känner de sig mer bemyndigade och motiverade. Jag håller med, Anna. Att känna sig bekväm i arbetsytan kan påverka ens fokus och övergripande välbefinnande positivt. Och det handlar inte bara om fysisk komfort. Kontoret prioriterar också bra belysning och korrekt ergonomi. Bra belysning och ergonomiska möbler är avgörande för en hälsosam och gynnsam arbetsmiljö. Absolut, John. Tillräcklig belysning minskar ögonbelastningen och ergonomiska möbler stöder god hållning och minskar obehag. Det är fantastiskt att se företag investera i sina anställdas välbefinnande. Det skapar en positiv arbetskultur. Definitivt. John. När anställda känner sig värderade och omhändertagna är de mer benägna att vara engagerade och nöjda med sitt arbete. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Det är en win-win situation för både anställda och företaget. Jag är glad att vi är på samma sida, John. Att prioritera medarbetarnas komfort leder till en mer harmonisk och produktiv arbetsplats. Verkligen. Anna. En bekväm arbetsmiljö främjar kreativitet, samarbete och övergripande arbetstillfredsställelse. Det är underbart att se den positiva inverkan som enkla förändringar kan ha på medarbetarnas välbefinnande. Absolut. Anna. Det är en påminnelse om att små justeringar kan göra stor skillnad i människors liv. Och det är uppmuntrande att se företag inse vikten av anställdas komfort och vidta åtgärder för att förbättra den. Jag hoppas att fler organisationer följer efter och prioriterar sina anställdas välbefinnande. Hoppas det, John. Alla förtjänar en bekväm och stödjande arbetsmiljö. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är arbetsplatser som prioriterar medarbetarnas komfort och skapar en positiv arbetsupplevelse. Skål! Må fler organisationer omfamna värdet av komfort och välbefinnande på arbetsplatsen. Skål för det! En bekväm arbetsplats leder till glada och blomstrande medarbetare. Lektion 10. Viktig lista. Lista först, definitivt. Jag skriver ner de viktiga sakerna vi behöver för vår resa. Det är en bra idé, John. Att ha en checklista säkerställer att vi inte glömmer något viktigt. Låt oss börja med grunderna. Vi behöver kläder, toalettartiklar och resedokument. Absolut, John.
Glöm inte att inkludera tillräckligt med kläder under resans varaktighet och eventuella speciella tillfällen. Okej, jag ska göra en anteckning av det. Och vi bör packa toalettartiklar i resestorlek för att spara utrymme i våra väskor. Det är ett smart förslag, John. Det är också en bra idé att ha en reseadapter för att ladda våra enheter. Bra poäng. Jag lägger till det i listan. Vi bör också ta med en kamera för att fånga våra minnen. Definitivt. John, en kamera är avgörande för att dokumentera våra äventyr och skapa varaktiga minnen. Vi bör också packa lite snacks för resan, särskilt om det är en lång resa. Snacks är en bra idé, John. De kommer att hålla oss energiska och nöjda under restiden. Jag lägger till snacks i listan, tillsammans med en påfyllningsbar vattenflaska för att hålla mig hydratiserad. Perfekt. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad, särskilt när vi är på språng. Vi bör också överväga alla specifika saker baserat på destinationen och de aktiviteter vi har planerat. Det stämmer, John. Om vi ska vandra behöver vi robusta skor och lämplig utomhusutrustning. Jag kommer att göra en anteckning för att undersöka vädret och terrängen på vår destination för att packa därefter. Bra idé. Vi bör också ta med lite underhållning för resan, som böcker eller musik. Underhållning är viktigt, Anna. Det hjälper till att fördriva tiden och håller oss underhållna under långa flygningar eller körningar. Och glöm inte viktiga dokument som pass, identifikation och nödvändiga resevisum. Absolut, Anna. Vi bör dubbelkontrollera att vi har alla nödvändiga dokument innan vi lämnar. Slutligen är det en bra idé att ha ett första hjälpen-kit med grundläggande medicinska förnödenheter i nödsituationer. Säkerheten först, Anna. Jag lägger till ett första hjälpen-kit till listan också. Jättebra. Med den här listan kommer vi att vara väl förberedda för vår kommande resa. Jag är glad att vi är proaktiva och organiserade. Det kommer att göra vår resa mycket smidigare. Definitivt. John, att vara förberedd minskar stress och gör att vi kan fokusera på att njuta av vår resa. Jag kunde inte hålla med mer, Anna. Här är ett välplanerat och oförglömligt äventyr. Skål! Må vår checklista se till att vi har allt vi behöver för en fantastisk resa. Skål för det! Låt oss göra den här resan till en för böckerna och skapa fantastiska minnen tillsammans. Lektion 11. Att fatta beslut. Jag är inte säker på hur jag ska göra det. Några råd. Väl, först, förbered en lista över skäl till varför du överväger detta beslut. Det är en bra utgångspunkt, Anna. Att skriva ner för- och nackdelar kan hjälpa till att klargöra saker. Definitivt. John, det låter dig se fördelarna och potentiella nackdelar tydligare. När jag har listan, hur väger jag vikten av varje faktor? Tilldela ett värde eller vikt till varje anledning baserat på dess betydelse för dig. Det är vettigt. Att prioritera de faktorer som betyder mest för mig.
Exakt, John. Det hjälper dig att prioritera vad som verkligen är viktigt för att fatta beslutet. Vad händer om orsakerna på listan är motstridiga eller verkar lika viktiga? Tänk i så fall på de långsiktiga konsekvenserna och potentiella resultaten av varje val. Så jag borde tänka på hur varje alternativ överensstämmer med mina mål och värderingar. Ja, John. Dina mål och värderingar bör styra din beslutsprocess. Det är ett bra perspektiv, Anna. Det ger mig en ram för att utvärdera mina alternativ. Dessutom, sök råd från betrodda vänner eller mentorer som kan ge olika perspektiv. Bra poäng, Anna. Ibland kan en extern åsikt belysa saker som vi kanske har förbisett. Och glöm inte att lyssna på din intuition. Ibland kan din magkänsla vägleda dig i rätt riktning. Att lita på mina instinkter är något jag borde komma ihåg. Det är viktigt att lyssna på mig själv. Absolut, John. Din intuition kan ofta leda dig till rätt beslut. När jag har samlat all information och perspektiv, hur gör jag det slutliga valet? Ta dig tid att reflektera och överväga hur varje alternativ överensstämmer med dina värderingar och långsiktiga mål. Så det handlar om att hitta det alternativ som känns mest autentiskt och anpassat till vem jag är. Exakt, John. Att fatta ett beslut som resonerar med dig på en djupare nivå är vanligtvis rätt val. Jag uppskattar ditt råd, Anna. Det har gett mig en tydligare förståelse för hur jag ska närma mig detta beslut. Du är välkommen, John. Kom ihåg att beslutsfattande kan vara utmanande, men med rätt process gör du det bästa valet för dig själv. Tack för din vägledning, Anna. Jag känner mig mer säker på att gå framåt nu. Jag är glad att jag kunde hjälpa till, John. Lita bara på dig själv, och allt kommer att falla på plats. Verkligen. Anna. Här är att fatta välgrundade beslut och omfamna den väg vi väljer. Skål! Må ditt beslut leda dig till en uppfyllande och givande resa framåt. Skål för det! Jag är redo att fatta detta beslut med tydlighet och övertygelse. Lektion 12. Konstuppskattning. Det är ett bra sätt att uppskatta konst och lära sig nya saker. Absolut, John. Konst har ett sätt att fängsla våra sinnen och utöka vår förståelse. Jag tycker det är fascinerande hur konst kan väcka olika känslor och tolkningar. Det är skönheten i konsten, John. Det talar till varje individ på ett unikt sätt. Jag tycker om att utforska olika konstformer, som målningar, skulpturer och till och med performancekonst. Varje konstform erbjuder sin egen distinkta upplevelse och berättande. Det är fantastiskt hur konstnärer kan förmedla budskap och idéer genom sina kreativa uttryck. Konst låter oss se världen ur olika perspektiv och utmana vårt eget tänkande. Jag håller med, Anna. Det uppmuntrar oss att ifrågasätta, uppskatta och reflektera över skönheten omkring oss.
Och konst har ett sätt att överskrida språkbarriärer, vilket gör det till ett universellt språk. Det är sant, Anna. Konst kan kommunicera och ansluta människor från olika kulturer och bakgrunder. Det är ett kraftfullt verktyg för att främja förståelse och empati. Jag uppskattar också hur konst kan spegla sin tids sociala och historiska sammanhang. Konst fångar ögonblick i historien och kan fungera som en dokumentation av kulturell utveckling. Och att besöka konstgallerier och museer ger en kuraterad upplevelse för att fördjupa oss i konst. Det erbjuder ett utrymme att engagera sig i konst på ett fokuserat och kontemplativt sätt. Jag tycker det är inspirerande att se verk av kända konstnärer och upptäcka nya talanger. Det är en möjlighet att exponeras för olika konstnärliga stilar och tekniker. Och konst kan tända vår egen kreativitet och väcka nya idéer i olika aspekter av livet. Absolut, John. Det uppmuntrar oss att tänka kreativt och utforska våra egna konstnärliga uttryck. Så låt oss göra det till en poäng att uppskatta konst och utforska skönheten den har att erbjuda. Jag håller med, John. Låt oss omfamna konst som en källa till inspiration och personlig tillväxt. Här är konstens glädje och de oändliga möjligheter den ger in i våra liv. Skål för det! Må våra konstnärliga resor fyllas med förundran och upptäckter. Skål! Låt oss ge oss ut på detta kreativa äventyr och låt konsten berika våra själar. Lektion 13. Prisvärd prissättning. Priset på den modellen? Ja, det är rimligt prissatt jämfört med andra. Det är bra att höra, John. Prisvärdhet är en viktig faktor för många människor. Absolut. Anna. Att hitta en produkt som erbjuder valuta för pengarna är alltid ett plus. Det är viktigt att väga funktioner och kvalitet mot det pris vi betalar. Jag håller med, Anna. Ibland betyder högre priser inte nödvändigtvis bättre kvalitet. Det är sant, John. Vi bör leta efter produkter som uppfyller våra behov utan att bryta banken. Att undersöka och jämföra priser kan hjälpa oss att fatta välgrundade köpbeslut. Det är viktigt att ta hänsyn till faktorer som hållbarhet, funktionalitet och kundrecensioner. Och det är också värt att leta efter rabatter eller kampanjer för att få det bästa erbjudandet. Ja, att dra nytta av försäljning eller säsongserbjudanden kan hjälpa oss att spara pengar. Dessutom är det viktigt att överväga det långsiktiga värdet av en produkt. Det är en bra poäng, John. Ibland kan spendera lite mer på förhand spara oss pengar på lång sikt. Det handlar om att hitta rätt balans mellan kvalitet och prisvärdhet. Och förstå våra egna behov och prioriteringar när vi fattar köpbeslut. Absolut. Anna. Det handlar om att hitta den söta platsen där kvalitet möter ett rimligt pris. Och att vara uppmärksam på vår budget medan du fortfarande får en produkt som tjänar oss bra. Så låt oss alltid överväga priset tillsammans med andra viktiga faktorer när du gör ett köp.
Jag kunde inte hålla mig mer, John. Låt oss vara smarta kunder och göra välgrundade val. Här är att hitta prisvärda produkter som ger oss både tillfredsställelse och värde. Skål för det! Må våra inköp alltid stämma överens med våra behov och budget. Skål! Låt oss navigera i prisvärden med ett kräsna öga och göra kloka val. Lektion 14. Fridfull liten stad. Jag åkte en gång till en charmig liten stad med pittoresk utsikt. Det var så fredligt. Det låter underbart, John. Små städer har ofta en unik charm och lugn. Absolut. Anna. Det var en uppfriskande flykt från liv och rörelse i stadslivet. Jag älskar att besöka små städer och utforska deras dolda pärlor. Jag också, Anna. Det är något speciellt med enkelheten och långsammare takt i livet. Hade du en favoritplats eller utsikt i den lilla staden? Ja, det fanns en vacker flod som flödade genom staden, omgiven av frodig grönska. Det låter idylliskt, John. Naturen har ett sätt att skapa fred och lugn. Det var en glädje att gå längs flodstranden och njuta av den lugna atmosfären. Små städer erbjuder ofta en inblick i lokal kultur och traditioner. Upplevde du det? Definitivt. Anna. Jag hade chansen att interagera med vänliga lokalbefolkningen och lära mig om deras seder. Det är en av fördelarna med små städer. Samhällets värme och gästfrihet. Jag kunde inte hålla mig mer, Anna. Det skapar en känsla av tillhörighet och anslutning. Har du stött på några unika landmärken eller historiska platser i den lilla staden? Ja, det fanns en charmig gammal kyrka med vacker arkitektur som innehöll mycket historia. Att utforska historiska platser ger oss en inblick i stadens förflutna och dess betydelse. Det är som att gå tillbaka i tiden och uppskatta platsens arv. Små städer har ofta dolda skatter när det gäller lokal mat. Har du provat något speciellt? Absolut. Anna. Jag ägnade mig åt läckra hemlagade måltider på mysiga lokala restauranger. Det är en av glädjen med att besöka små städer. Den autentiska och rejäla maten. Det var en minnesvärd upplevelse, Anna, och jag hoppas kunna besöka mer charmiga småstäder i framtiden. Jag känner likadant, John. Små städer har ett sätt att fånga våra hjärtan med sin skönhet och enkelhet. Här är lugnet och charmen i småstäder, där vi kan hitta lugn och skapa varaktiga minnen. Skål för det! Må våra resor ta oss till mer pittoreska små städer och fylla våra själar med lugn. Skål! Låt oss omfamna skönheten i dessa dolda pärlor och vårda de fridfulla stunder de erbjuder.